som det var någonting som la en hand på mig. Ja, det kändes som det var någonting som gjorde en brand i mig. Det var som någonting som jag glömt bort kom tillbaks. Något jag tappat men sen plötsligt hade kvar. Och jag som aldrig gjort en kvinna glad kände att jag bara måste ta var med dig. Thank you.